Vart är... De har snott oss deodorant och tandkräm alltså. Vem har snott oss deodorant? Jag är inte dålig städerska eller inte. Här eller på hotellet? På hotellet alltså. De har snott oss grejer alltså. Absolutely fucking rude. Very bad. Oj, vad är det där för... Alltså, det är inte när jag har ont här. Ja. Då måste man ha en sån här, säger de till mig. Går du att giva mig? Det kommer jag inte göra. Big tvek. Den roast är ju propagandas pannkakor. Så nu då måste de vara jävligt bra. Ja, det var min första tanke också. Har alla pannkakor? Det är thailändska pannkakor. Du bara... Ja, precis, det var så här. Hipsta delen här, du bara, thailändska pannkakor. På en kinesisk växel. Till efterrätt ska vi här ger thailändska pannkakor. Han bara försvinner. Det där måste typ vara långt, det känns typ skadad. Jag gillar han första att jag bara kolla på han typ. Vadå, ingen hjälper han upp heller? Det är riktigt dålig stämning i laget alltså. Då kommer det vara den första gången de någonsin inte tar en tärn. På senaste typ 3 månaderna. De tog Nuke alltså. Mm. Ja. Hello. Nice and small, crispy. Perfect for the head. Alla vill ha det. Bra Erik. Erik, du döda Traitorn, snyggt. Nej, det är de inte. Där. Erik. Det är lurken. Ja. Target acquired. In i deras face. Märker vi att vi får flow. Fortsätt bara kasta oss i deras ansikten. För om de sitter på ett kallgib. Ni vet själva det när man är sete liksom. Första prakten på dagen liksom. Våga ha pondus med dag. Även om jag väntar fucking junior eller arch. Kör någon aggro från entry. En gång så ska vi inte bli rädda för det. Precis som vi snackade om förra gången. Kör vi. Easy peasy. Jag bara svinger fiskbomb. Let's go. Rulla runt sen alltså. Nice. Kör vi. Hallå. Record. Han är smockad, han gick in. Oh nej. Han kunde ha bomben alltså. Jag tog minst 30 minst. Nice. En till ABP, Arch. Har vi smock? Nej, det är ingen smock. Sen. Vi vänder oss ut av honom alltså. Alltså minus den sista rundan som hade alla runder alltså, mm. Det var bara den där sista rundan som bara YOLO och aggrade liksom. Mm. Det är bara fokusera också alltså. Full fokus. Ja, ge dem mer lätta alltså. Vi är fem gånger bättre än de här, vi kommer äga dem bara. En till då? En också. Dog vatten, en till. En bakom mig i höga, dog. En i vård, junior vård. En i vård, ja. Jag tror en till är lower. Ja, lower också. Lower eller vatten? Pelar du och lower eller vatten? Sen. Kan vi köra typ dubbel lång tå eller någonting alltså? Vad det ser vad smoke och flash om? Ja, sen kan jag bara vinna. Ska du komma då? Jag får det med, ja. Så du lägger den, alltså du som ser en tecken då. Let's go alltså, nu kör vi! Yeah. Nu kör vi. Nice! Så ja! Jag, vill du ha dubbel? Ja. Nej. Okej. Okay. Nice. Runda på oss. Han hade sett det. Jag tror här för. Ja, de köper den. Oh, vill du ha färgkvitt mot eller någonting? Banka tryck. Vi tar 5 minuter i liv. Sen tänker jag på nu, du sa det bra där Erik, mitt i förra matchen, att få upp stämningen lite. Tänk som hade gått VP, typ när Jane fick ett hopp på oss, att vi bara skrattar och sånt istället liksom. För det var liksom, vi får fett bra energi och så fort det går bra går det bara fett mycket bättre. Vi måste speciellt om vi får, jag kan säga nu, Case Rato eller någon, fan vad de heter liksom, kommer ta något jävla fitt och vara med två. Och det är precis då man bara, men fan, vi samma skratt åt, gör jävla fissman. Får man en jävla pissstart eller liksom, du fick en dålig start till liksom, det är bara skitsamma, titta en teammate, bara fissbampa liksom. Det är bara att köra. Ha kul där nu. Vi har ju fan, ni slog fan att ha på Nuke, eller hur? Ja. Jag var med liksom. Krossa dem alltså. Fan,
slakta dem här runt. Bam. Jag köpte med Dullis och klippte på Sevenbarn. Ja. Ja. Kommer nu. Nice. Den andra var kvar då. Nice. Samma. Nej! Synd, synd, synd. Nu kör vi på oss. Jag kan också Seve. Jag har Seve. Han är Seve. Vad smått är det? Nu kör vi. Nu kör vi. Nice, amen. Synder. Synder. Syndination. Wow. Wow. Här har man för mycket lamp helt enkelt. Han var ju ett T-tak där, så där. Ja, men om... Hur startade jag inte det? Ja, alltså, han gjorde ett ljud. Han var uppe på taket. Ja, man får väl slå om två gånger då. Så han åker ut för gott. I can start. Jag gör det på svenska, David. Du får fan ta och fatta. Fokuset borde, eller ska vara på OP. För att den kommer vi få imorgon också. Om vi inte blir rädda, för det kommer bli VP. Vi har slagit dem på OP. Det är där fokuset ska ligga. Det är också på pick. Liksom. Vad är fel där? Ah!